keer om te spelen voetbal. Det ska bli en krig. En gång hittade jag en sten som såg vanlig ut, men inuti var den som en svart diamant. Jag har hittat en sten som är vit och där är två guld prickar. Titta vad jag hittade. Jag hittar ett gult hårspänne. Här brukar vi åka isbacken, men nu solen har smält den. Vad ska du göra? En koja. Bygger du eller vad gör du? Jag försöker. Det här är lite bra att göra koja. Jag vet att jag lyfter på den lite så att den håller. Så där. Och lite så där. Så ska du bygga. Jag kommer! Jag tar dig fast!
Vet du när Marcus och Martinus kom till Finland? Har du sett det där nya Marcus och Martinus filmen? Har du varit i den där Marcus filmen? Marcus Martinus, han snart födelsedag. Vet du vad? De hade just den där filmen. De hade just den där födelsedagen. Har du varit i den där? Jag skulle vilja gå dit på den där filmen. Jag har varit där och Marcus Martinus var där också. Orättvist.